Hej alla off-gridare. Det är ett tag sedan jag gav ut något material. Och det beror på att jag vet inte riktigt vart jag är på väg. Men jag har jättestora förändringar i mitt liv. Så det här blir en uppdatering. Ser det inte som en absolut sanning, för jag är fortfarande i processen att alla mina mål som jag hade tidigare har nu av olika saker och orsaker omformats, och jag behöver nu ta in alla nya saker och stoppa in i det som jag vill. Mina mål har förändrats av olika saker. Jag har slutat arbeta på mitt arbete. Jag har ju under en längre tid affirmerat mer pengar. Och då omformas universum på det sättet så att jag ska få mer pengar. Och jag kommer få det dubbla, kanske till och med det trippla av vad jag får idag. Och det är ju nya förutsättningar. Jag ska fortfarande jobba som sjuksköterska. Jag har bestämt mig för att styra över min egen tid och mitt eget liv. Så nu har jag börjat arbeta på två ställen som timanställd. Och sen så ska jag vara på ett hyrbolag. Vilket betyder att jag kommer vara i andra städer. Och då får ju jag... Då har jag funderat över att åka runt och inte vara på hemmaplan. Alltså vara borta. Är det något jag vill, eller kan jag vara hemma när jag är borta? Och då är ju, ni ser ju, tanken med ett hus på hjul är ju att man ska kunna flytta. Men ett hus på hjul i det här formatet är mer gjort för att flytta när du flyttar permanent och sen ska bo någonstans en längre tid. Man flyttar inte ett sånt här stort hus bara för att jag åker på semester eller jag åker bort några veckor. Så ja, och så har jag ju tanken om ett självförsörjande liv. Och där har jag också ställt inför tanken, ja, okej, vad är jag och vad vill jag? Jag vill äta ekologiskt, jag vill äta min egen mat, och jag vill ha mina ägg från mina hönor och det kretsloppet. Men här kommer ut till kruxet. Jag, åh, en fjäril. Jag är inte den där som tar hand om saker på det sättet. Alltså jag ska inte säga att jag inte har gröna fingrar, för det växer. Men sen så plockar jag inte larver som kommer på grönkålen. All grönkålen gick till larver i år som förra året. Potatisen är klar, blasten har vissnat, potatisen ligger kvar i jorden. Det är lite grann jag i ett nötskal att jag gör så. Och då måste jag omforma mitt liv och se, hur kan jag få allt det här, om jag nu inte kommer plocka upp potatisen. Jag kommer plocka upp potatisen, för potatis är jättegott. Men alltså, om jag låter saker förstöras, då är det ingen vits. Hade det här varit en överlevnadssituation, naturligtvis hade jag både vattnat och fixat allting. Men
nu är det inte en överlevnadssituation och då blir jag på något sätt lite lat där. Så vad jag går och funderar på är jag har ju mitt röda hus här och det har ju alltid varit min tanke att hyra ut, betala av lånen och sen när jag går i pension hyran från den hyresgästen blir till min pension. Fortfarande exakt samma plan där. Är det? Ups. Men odling, om jag nu inte är duktig på det. Eller, ja, jag är duktig på det om jag... Alltså jag vet hur man ska göra och sådär. Men om jag inte tar hand om det finns det ingen anledning att fortsätta med det. Och om det inte... Om jag inte ska fortsätta med det men fortfarande vill ha samma kvalitet på maten, det går ju då eftersom jag får betydligt mycket mer i lön. Men mitt hus på jul då? Det är inte transportabelt på det sättet som jag känner att jag vill nu. Utan om jag ska bli hyrsjuksköterska och jobba som timanställd på annan ort, så vill jag ha ett boende som är mer mobilt. Så jag funderar faktiskt på en husbil. Det är mindre och mer rörligt. Och jag använder inte ens övre plan på mitt hus för att jag har inte behov av någon stor yta. Så en husbil skulle troligtvis bli mindre eller i alla fall samma yta. Men när jag då bor i en annan stad, kanske i Norge eller uppe i Östersund eller vad jag nu vill arbeta, så är jag hemma. Jag kan byta ort, men jag är hemma. Så det kanske kommer bli ett mobilt liv. Jag vet inte. Men då är det mitt hus på jul. Jag har haft flera tankar vad jag skulle göra med det eller om jag när jag kommer hem bor i det. Men den ska ju i så fall flyttas till en annan tomt som jag inte har ännu i så fall. Men alternativet är att flytta eller sätta på en ny tomt och hyra ut det huset. Alternativt faktiskt sälja. Hör ni? Jag säger sälja om mitt fantastiska hus. Jag tror jag flyttade in 2009 och nu är det 2016. Jag har bott i det 7 år och ja, det är helt fantastiskt. Jag har ju som sagt ett större hus här om jag hade velat bo där. Men det är inte vad jag vill. Så jag går i de här tankarna. Ja. Och som sagt, jag tjänar 21 000 idag från mitt permanenta arbete som jag slutar på torsdag. Jag slutar permanent torsdag där. 21 000 rent. Och jag kommer ha minst 40 000 rent. Och jag har inte så mycket utgifter. Så jag kommer fortfarande kunna äta det ekologiska och allt bra jag vill äta. Jag kommer kunna utnyttja varje ny stad som och de fördelarna och som finns där. Ja, alltså det här är mina första tankar. Vi får se vart det leder. Eller om jag bara... man får ju när man är hyrsjuksköterska så får man ju bostad dit man åker. Det är i alla fall det första jag kommer göra. Jag måste ju pröva hur det känns. Jag kan ju bara pendla också. Fast det känns som att jag vill vara hemma varje kväll med mina saker. Inte leva på ett sätt som... Under en tid så kommer jag inte vara hemma.
utan jag vill alltid vara hemma. Ja, det här var en kortis och ni kommer absolut få uppdateringar. Kanske i framtiden så kommer ni få se en kvinna som de faktiskt sa på radio om mig. Första radioprogrammet, första medieuppdraget som jag hade, så skrev hon att jag skulle leva ett modernt, vad sa hon, modernt nomadliv. Jag kanske kommer att leva ett modernt nomadliv. Vi får se. Ja, vi hörs. Ha det så gott. I want to break free.